har sett vilken väg vi tar. Kommer de säga att vi ägde stan? Du sa du ville rädda mig, försökte bara hålla mig kvar, men jag bröt mig fri, kunde inte hållas tillbaks. Part in life partner, it's just will you be a part of my creativeness? Those destructive things we tend to do, can we do them less? And I